Jag tänkte att vi skulle ha lite utvärdering. Du har ju varit här i 6 månader nu och din provanställning börjar ju gå mot sitt slut. Så jag kommer få fast anställning nu? Ja, nej. Det kommer du inte att få. Ja, vi tycker att du är en bra kille. Men jag känner att du inte riktigt passar in här. Vadå inte passar in här? Ja, vi vill ha ut mer. Alla passar ju inte att jobba i butik. Jag tycker du är en jättebra kille. Varför sparkar du mig då? Ja, du kanske borde arbeta med något annat. Vadå något annat? Jag gör ju ett jättebra jobb ju. Erik, du är en belastning för oss. Du är för långsam. För långsam? Vet du om det? Vi jobbar inte ens på samma pass. Du jobbar dag, jag jobbar kväll. Alltså det är så här, du ser ju inte ens hur jag är. Ja, vänta, nu ska vi se. Jag ser här att ni stängde butiken 10 minuter efter avtalad tid. 22.30 ska allt vara klart. 22.40. Om jag säger så här, att det inte var mitt fel att vi blev 10 minuter sena, vad säger du då? Jag kan inte gå in på några detaljer nu. Detaljer? Men du kan bara sparka mig ja, sådär. Men det finns klagomål på att du inte har hjälpt till att stänga salladsbaren. Fast då också. Hade jag ju slutat. Ja, men det ingår att stänga salladsbaren när man slutar 20.00. Fast om du vill att du ska hjälpa till med salladsbaren så får du lägga in det i schemat. Jag vill inte jobba gratis. Det är just det där. Vadå? Ditt attitydproblem. Alltså jag ska skicka facket på dig. Gör det så får vi väl se. Alltså du ska veta att alla tycker jävligt illa om det här. Jag kommer att ersätta alla dina kommande pass med en vikarie, bara så att du vet. Alltså jag tänker inte gå härifrån. Va? Jag vägrar. Ja, hallå, det är jag. Ja, jo, vi har en... Tänker du gå ut frivilligt eller inte?